Hej och välkomna igen till lokala folkhögskolan här på Sofielunds Folkets hus. Jag heter Kjell Hansson och som ni vet när ni brukar se mig i den här rutan så handlar det om författarträffar här på Folkets hus. Det gör det faktiskt idag också på sätt och vis, men inte alls, så jag ska återkomma till det. Först vill jag hälsa välkommen till Yrsa Stenius som är författare, journalist, redaktör men som är här framförallt idag i sin egenskap av ämbetet press, allmänhetens pressombudsman. Vi är väldigt glada att du är här och jag vet att du kommer att berätta för oss allihopa på ett intressant och bra sätt vad det här ämbetet innebär. För att få lite grann hum om bakgrunden till Yrsa Stenius ämbete så kan det vara bra att veta att vi har 4 stycken grundlagar som i stort sett styr hela Sverige. De grundlagarna beslutas i riksdagen och de beslutas till och med så att säga 2 gånger med ett allmänt val emellan. Som ni förstår allihopa innebär det en stor trygghet för systemet som sådant och att inga tillfälliga idéer eller ändringar kan drivas igenom utan är väldigt förankrat i vårt parlamentariska system. De 4 grundlagarna är regeringsformen som handlar om riksdag och regering. Det är successionsordningen som handlar om vårt kungahus och monarkin. Och sen är det tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Och jag ska börja med att be Yrsa då säga någonting om de 2 tryckfrihetsförordningen först. Vad är det för någonting? Alltså det tryckfrihetsförordningen den reglerar då i grundlag som är svår nästan omöjlig att ändra, men svår att ändra, reglerar den alltså tryckt skrift som idag också omfattar skrift på nätet. Naturligtvis inte allt utan och det går för långt kanske att presentera exakt vad det innehåller, men det är alltså de traditionella tidningarna och förstås bokutgivning och sånt, det är tryckfrihetsförordningen. Och sen Etermedia kom till så har så att säga samma principer som man försöker värna den nästan obegränsade öppenheten när det gäller rätten att informera och uttrycka åsikter och kritik så har man skrivit in den i lagar som rör Etermedierna. Den är 60 år, läser jag här i pappen, 1949. Och som det är det senaste. Ja. Tryckfrihetsförordningen senaste, ja just det. Och vad jag har förstått så är den modellen vi har ett föredöme, kan man säga det. Det är inte många länder som har en sån pass liberal tryckfrihetsförordning som vi har. No, det sägs så. Jag har nog inte bedrivit så systematisk forskning själv att jag kan vara helt säker. Men jag har låtit mig övertygas om att den svenska tryckfrihetslagstiftningen, om vi tar då både förordningen och yttrandefrihetsgrundlagarna, är den generösaste, eller åtminstone en av de generösaste i världen. Och personligen har jag bildar mig den uppfattningen att Sverige så att säga haft råd att ha en väldigt, väldigt, ett väldigt, väldigt fritt ord därför att Sverige har varit ett så ohotat land i så många 100 år att, att de behov av inskränkningar av yttrandefriheten som stora nationella hot och kriser i allmänhet skapar så det har Sverige sluppit och istället har man så att säga gjort väldigt mycket glädje och nytta av sitt trygga position genom att då så att säga förädla denna demokratins absoluta fundament, nämligen yttrandefriheten till det yttersta. Just yttrandefriheten är nästa grundlag som reglerar och som kom 1992 och som garanterar bland annat rättigheten till exempel för oss 2 att sitta här och prata. Att spela in ett tv-program som sen kan sändas utan censur, utan att någon förhandsgranskar och i stort sett utan att någon efterhandsgranskar heller.
Det är väl rätt, eller hur? Ja, alltså man efterhands granskar ju inte om det inte inflyter anmälningar. Precis, efter just det. Och om det gör det, om det är någon som då känner sig förrättad för någon uppgifter som har publicerats i tidningen, om bilder, någon foton eller för den delen, gäller det förresten, det gäller inte yttrandefrihetslagen och det som är tv, så är det ämbetet du jobbar med, utan det är det skrivna ordet, om det är på nätet eller en tidning. Ja, det jag jobbar med är alltså det skrivna ordet på papper eller på nätet. Okay. Och det är en annan instans alltså. Mm. Och jag övervakar ju alltså då de etiska reglerna, om man uttrycker det kort, och min verksamhet är helt skild alltså från det som justitiekanslern egentligen har hand om, nämligen brott mot tryckfrihetslagen. Just det. Och då det som USAs officiella titel är alltså allmänhetens pressombudsman. Det brukar förkortas i regel bara PO. Och till skillnad från de andra ombudsmännen som vi är vana vid i Sverige, justitieombudsmannen, militieombudsmannen, diskrimineringsombudsmannen och så vidare. Till skillnad från de ombudsmännen så är detta pressombudsmannen, förlåt, är alltså ett ämbete som helt sköts utav de parter som har intressen att, som är inblandade i, som har sammanställt etiska regler och som lovar varandra att de ska jobba efter de reglerna så gott de någonsin kan. Just det, det här är alltså ett självreglerat, det är pressens eget, eller de publicistiska branschorganisationernas eget självsanerande etiskt reglerande organ, och alltså pressombudsmannens ämbete tillsätts definitivt inte av staten eller av... Det är ju också en trygghet, naturligtvis. Nej, utan det är egentligen en stiftelse som står bakom, men bakom stiftelsen står då pressens organisationer och företrädare för allmänheten.